Hej, jag heter Dan. Och jag heter Signe. Och nu ska vi göra Tutti Frutti. En låt om alla slags frukter man kan tänka sig egentligen. Ja, vi börjar med en skål. Precis. Och så rör vi runt så här. Tutti Frutti. Ska vi göra? Det ska bli en härlig röra. Ser du bären? Ser du frukten? Har du känt den goda lukten? Aprikoser, nektariner och små söta mandariner. Här hoppar vitaminer som kaniner på trampoliner. Wow! Vänta, vänta, kaniner. Kaniner. Syns det till här? Kaniner på trampoliner. Wow! Vi tar hela versen, det var många rörelser. Vad gjorde vi där? Aprikoser. Aprikoser, vi plockar ner dem från träden liksom. Aprikoser, nektariner. Och små söta mandariner. Mm. Från början. Första versen. Tutti frutti ska vi göra. Det ska bli en härlig röra. Ser du bären? Ser du frukten? Har du känt den goda lukten? Aprikoser, nektariner och små söta mandariner. Här hoppar vitaminer som kaniner på trampoliner. Wow! Bravo! Sen fortsätter vi med gröna äpplen, bruna russin, blå druvor, flera dussin. Man får hacka. Vänta, vänta. Hur mycket är ett dussin? 12, eller? Och flera dussin, då är det 12, 12, 12. Precis, massa, massa tolvor. Okay. Man får hacka. Mm. Rätt så kraftigt. Det blir smått och gott och saftigt. Ska vi testa det? Mm. Hur börjar du? Gröna äpplen. Just det, bruna russin. Gröna äpplen, bruna russin, blåa druvor, flera dussin. Man får hacka rätt så kraftigt. Det blir smått och gott och saftigt. Röda hallon smakar smasken, men se upp med hallonmasken. Oj, högt upp. Jättehögt upp. En hallonmask, en hela vägen. Bra! Precis. Nu kröp han ner i vasken, vilken rasken. Wow! Lilla masken. Okej. Det var andra versen. Ska vi ta hela andra versen en gång? Det gör vi. Gröna äpplen, bruna russin, blåa druvor, flera dussin. Man får hacka rätt så kraftigt. Det blir smått och gott och saftigt. Röda hallon smakar smasken, men se upp med hallonmasken. Nu kröp han ner i vasken, vilken rasken. Lilla masken. Bravo. Oh, nu kan vi alltså två verser. Första versen var den här, andra versen var den här. Nu kommer tredje versen och det är den här. Då tar vi ett plommon här. Ta ett plommon. Mycket gärna. Men i så fall utan kärna. Så bara kasta kärnan bakom er. Och så hämtar vi en banan därifrån. Ta bananen. Inte skalet. Om det inte ska gå galet. Så på ska så hänger man på bananskalet här uppe. På sitt huvud. Då blir det galet ändå. Ja, kladdigt. Exakt. Plommon. Ta ett. Plommon, mycket gärna. Men i så fall utan kärna. Ta bananen, inte skalet. Om det inte ska gå galet. Tutti frutti ska vi göra. Det ska bli en härlig röra. En riktig rätt med saftig sprätt och sprutt i. Tutti frutti. Och så hoppar vi. Perfekt. Oj, hela låten då? Vi kan försöka. Mm. Och ni kan försöka hänga med. Mm. Vad gjorde du där med en riktig rätt med saftig sprätt och sprutt i? Som två raketer bara. Precis. Coolt. Vi får inte plats riktigt i bilden här, men ni fattar ju säkert. Från början, hela låten. Skål. Tutti frutti. Tutti frutti ska vi göra. Det ska bli en härlig röra. Ser du bären? Ser du frukten? Har du känt den goda lukten? Aprikoser, nektariner och små söta mandariner. Här hoppar vitaminer som kaniner på trampoliner. Wow!
Gröna äpplen, bruna russin, blå druvor, flera dussin. Man får hacka rätt så kraftigt, det blir smått och gott och saftigt. Röda hallon smakar smasken, men se upp med hallonmasken. Nu kröp han ner i vasken, vilken rasken, lilla masken. Bravo! Tredje versen, och den börjar med plommonet. Ta ett plommon, mycket gärna, men i så fall utan kärna. Ta bananen, inte skalet, om det inte ska gå galet. Tutti frutti ska vi göra, det ska bli en härlig röra. En riktig rätt med saftig sprätt och sprutti. Tutti frutti. Och så hoppar man på slutet. Så går den. Yes. Hej då. Hej då.